Perchfight arrangeras av Sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leech, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Ursuit, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Humminbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Finalen i Perchfight Battle of the Baltics är här och det har varit en spännande resa som tagit oss hit. Första dagens jätteborrar följdes av ett svårare fiske under dag 2 där Catch with Care verkligen briljerade. Därför hittar vi nu CVC i ledning och Söder Sportfiske tätt efter. Övriga lag har goda chanser för avancemang under finalen då det precis som vanligt delas ut poäng både för dagen och Big Five. Nej, men det är så trögt alltså. Inte bra. Jävlar, där var det. Nej, vi skiter det. Fint och fint. Vi har en jävla härva. Nu känns ju allt här nere. Rookie mistake. Vilket hugg. Alltså jag har nerver. Oh my god. Vi trodde vi skulle vara helt ensamma om att rampa här, men då var ju Team CVC här. Det är dimma och vi ser inte om de har åkt in på våran första spot. Men 1, 2, 3 så dök de ju upp verkligen på samma ram som oss. Det var lite snopet men också lite kul för det innebär att vi har rekat rätt. Vi har Team Shimano precis framför oss och i ärlighetens namn så känns det jättebra för att Pelle kan de här vattnen. Han bor där och där. Det här ska jag säga är klassiska vatten. Det är många legender där ute som har börjat sitt fiske i de här områdena. Nu kör vi. Lagen har fått i sina båtar och börjar bli redo för fight. Men först ett par ord om dagens slagfält från John Kärki, Sportfiskarna. Dag 3 i Perchfight. Idag ställs deltagarna inför en stor utmaning i Sörmlands skärgårdar. Här är fiskbeståndet kraftigt påverkade av predation från säl och skarv. Men även det storskaliga trålfisket ute till havs har gjort att mängden strömming som annars flyttar in i skärgårdarna har minskat radikalt. Vi på Sportfiskarna jobbar stenhårt bakom kulisserna med de här sakfrågorna. Men vi behöver bli fler så att vi får en starkare röst och kan påverka ännu mer. Tack för att du är medlem och är du inte medlem, se till att bli det. De andra teamen behöver ju verkligen gå om oss. De behöver ju verkligen lägga in en jäkla stöt för att komma förbi. Så att där sitter vi inte säkert för 5 öre. Inte ett dugg. Shimano kan ju fucka upp. Ja, Shimano är jobbiga också. Ja, de är jobbiga. De kan ju verkligen ändra om i tabellen. Men jag kan säga någonting som Shimano inte har. Nej. De har inte facit. Nerver utanpå kroppen. De blir som ett barn på nytt. Och första kastet? Första kastet det kommer på nu. Finaldagen. Du kommer dra en i första. Ja, jag vet. Det är så jävla hett ut. Fisk? Jag har den. Och det är en fin borre med. Det är en fin också. borre också. Nej. Det är en fin borre. Och det är flera efter. Det är typ 3 efter. Men den här var störst. Bra Jonas. Första kastet. Nu ska man ju inte få fisk i första kastet för det betyder otur. Men den där satt som en smäck. Nej. Den här är fin för att vara i det här området kan jag säga. Pigster gecko på en owner blockhead. Fan. Okej, du får börja väga fisk, gubben. Skitsnygg fisk på 850 gram. Nu måste jag hova här för nu kommer Adam. En till sån. Åh jäklar, hon kräks upp. Nej, vad fan. Vad gör du? Så.
Men vad hände med den andra? Vilken... Vänta, han får inte åka in. Okej, så en på 520, en på 590, 850. Alltså, här äter de. Det är satan så roligt! Yes! Oj, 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 oj. Vi får vårt första spot. Här är nice. Fiske är ju fiske, vi får se, men det känns ju, vi tror på det här mycket. Vi har 5 ställen som är med större fisk på. Det här är ett av dem. Så vi hoppas att vi kan fylla ett papper så här blixtsnabbt här inne. Ja, det vore så jävla skönt alltså. Så blir det Perch Fight 2025, miraklet för Södersportfiske i första viken. We did the unthinkable. Nu kör vi första kastet, finaldagen, Perch Fight 2025. Och det var skitdåligt kast. Vad är det? Jag är så nervös för du sa att jag inte fick kasta in i vassen. Dra av lite här. Av lite här. Inget tjong med ladjongen direkt. Säger du Fröland? Första kastet dag 3. Ja. Alltid spännande. Man är ju så jävla förväntansfull. Hoppas ju alltid på det bästa. Vi har i alla fall tur med vädret. Och det har vi. Än så länge. De är så flyktiga nu. De kan lika gärna vara här på utsidan. Liksom. Så... Ja, fisk. Grymt. Vill du ha håvla? Nej. Ja. Också. Men vad kul, då är det fisk här. Ja, det är väldigt positivt. En abborre med tilltänkt sallad. Det är så galet fina de här fisken. Som var kul. Ja, nu är vi framme på vår första spot och det är faktiskt en chansning. Vi dividerade, vi stannade på fjärden och började dividera vart vi skulle ta vägen. Så vi har dragit längst in i en lång vik. Som sagt, det är en chansning. Det är återigen hit or miss. Men vi kände att vi tar en lång transport på morgonen. Skulle inte det ge något första timmen så har vi förhoppningsvis några ställen hyfsat nära som vi drar till. Vad börjar du med då, Mogge? Jag börjar köra lite chatter tänker jag. Ja. Bara grinda lite. Jag kör en rippen då. Sista dagen, Mogge. Nu, make it count. Vi kör av det här innersta området på viken. Händer ingenting snabbt så drar vi. Eller hur? Så är det. Drömmen hade ju varit om det bara small på här inne. Jävligt fint. De flanerar ju verkligen omkring här. Ja. Ja, vi kommer in i den här viken och börjar fiska. Vi ser maneter. Det man typ inte vill se, för då vet man att salthalten är hög i vattnet. Men vi måste prova av det här i alla fall. Känna av. Det blir lite grundare nu snart. Så här inne kommer. Så det kan vara så, Mark var inne på det när vi stod och diskuterade här nu, att om det är mycket salt, att de går ännu längre in, så långt in de kan vid de fiskarna som kanske är här inne. Så att det är värt att fiska i alla fall av det. Fiska hela vägen. Gräset ser ju jättefint ut. Så vi provar. Finalen är igång och lagen har börjat fiska. Några verkar få en haltande start. Har vi snart lagt en halvtimme här. Ja, vad tänker jag? Att det inte händer något. Ja. Och eftersom vi inte har varit här innan så känns det som att det är så stor idé. Och man hade velat haft svar lite snabbt. Eller hur? Medan andra hittat precis rätt direkt. Så vår första spot. Packat med abborre. Helt stört alltså. Alltså de bara inhalerar geckon. Det är helt stört. Det är helt stört. Vad är det för size på den här? Den här är en vägfisk. Alltså det är så sjukt här. Punching it alltså. Punching it. Här är också en vägfisk. Behöver du hoven eller? Nej, så. En liten 4 hektos. 580 gram. Det är jäkla roligt. Vad lång din var. Han är skitlång och ful.
Nej, kom igen nu Jonas. Så det vasstrålarna rör sig där. Där ja. Ja, det är med. Jo, den är fin. Yes, bra, första. Bra. Jävla bra. Nice. Så jävla bra. Det är fan en fin fyra. Ja, det är en fin fyra. Där ja, vår första på pappret. Hög stenhårt. Jag missade 2 hugg innan. Du vet att det kan vara en kilosfisk alltså. Tog scoutcha den. Här Kan man betet kila. Ibba. Fy fan vad kul alltså. Det här är fin. Det är nog en 700-800 i alla fall. Riktigt kul. Vi väger den här direkt. Och fan den är större alltså. Vad vägde den? 8. Jag har till. Bra. Vad vägde den? 81. Det här är mindre. Men väg den ändå. Ja, det är en godkänd fisk. Kastet efter. Tog en till. Precis samma bete. Det är nog visst med de här små. Det här är Scoutshad 7,5. Men det kan göra så grym skillnad att kasta ut en 7,5 mot en 9. Jag fick den här. Ännu en godkänd pirre. Vad är det? Oj. 0,53. Oj, jag har en fin. Jag har en jättefin. Jag kastar in här direkt. Jag har en jättefin nu. Ja, jag kommer. Det känns som en gädda. Nej, det är stora borre. En jättefin abborre. Ändra inte vinkeln på den bara. Nej, en jättefin abborre kan jag säga. Oj, vilken är det? Kilos deluxe alltså. Det är riktigt fin. Upp med den bara. Där har vi kilot. Typ. Det är en kilosfisk. Fan vad kul. Vårt första spot gick i lås. Slejar, alltså. Ja, vilken fin borre. Nej, så jävla nice. Vi har ju superrally. Alltså Petter drar 2 fina direkt. Ja. Sen drar jag den här på 970. Alltså nu ska vi bara kasta. Alltså, vi har inte tid med det här. Nu kör vi. Vi släpper vi tillbaka den fina. Mark, Ja. jag tror inte på det här. Nej, jag håller helt med dig. Maneterna gör ju väldigt mycket salt. Att det känns som Att det har blåst in, ja. Nej, Pelle, vi drar. vi drar va? Det är waste no time idag. Så vi gör en snabb förflyttning. Vi stressar lite helt enkelt. Ja, kör vi. Oj, jäklar. Han är precis 30. Väldigt 5. Godkänt. Jäklar på det. Ja, yes. Ja, jag också. Du är jag med. Ja, jag är gädda. Andra vill tjena på vägen. Det är ju bra för fisk, men det är ju inte den fisken vi behöver överhuvudtaget. Men vi kommer ju köra av maren och se om vi hittar några som sticker ut. Det är mycket fisk så det nappar typ i, inte varje kast men nästintill. Så det gäller att hitta rätt grupp här. Adrenalin som bara rusar. Alltså jag brukar inte vara så här normalt sett, men nu är... Du är världens sävligaste person. Och sen bara, här är ett fiskespö Jonas. Då bara... Men tänk, den dagen man tappar den känslan. Ja, då får du fan. Då slutar man fiska. Det där låter som en stånke. Vänta, jag tar det lugnt med den för fan. Jag måste... Åh, det här är inte bra. Är den bra? Ja, det är en bra fisk. Ja, men det är en borre faktiskt. Ja, det är en borre. Det är en stor borre faktiskt. Jag kommer... Jäklar, det här är faktiskt en bra fisk. Jag skiter i knuten. Ja, men lägg ner bara grejen. För den här kommer höja oss idag. Den är riktigt fin. Nej. Bra damm! Varsågod. Det är nästan kilos. Nästan kilos. Fy fan vad snyggt. Jag sa ju det. Jag kommer sen. 890 gram. Prakt. Fin fisk alltså. Ja, nu jävlar färdigt. Nej, det var ingen chans nu. Vi förvaltar våran dyrbara tid på det mest effektivaste sättet.
Det är ju så här, vi är långt ifrån hemma och vi har varken plan A, B eller C. Vi brukar säga att vi har en vändplan och det är vi får åka runt, vi får testa en massa. Så att, ja, plan B just nu då, eller vad vi nu ska kalla den, det är nästa spot helt enkelt. Så vi packar ihop, kommer flytvästar och så drar vi. Rapala konstaterar att de inte hittat vad de letar efter och väljer därför att investera i dagens första förflyttning. Japp, nu har vi abborre under båten, Mark. Jag ser det. Det här kan ju vara någonting. Nej, det hade jag huggit. Ja, där hade jag sugen. Även i den här viken ser vi rätt mycket maneter. Och maneter följer ofta med havsvatten in. Maneter lever i regel längre ut liksom i havsbandet där det är saltare vatten. För abborren är ju egentligen en sötvattensgillande fisk. Därför är det generellt sett ett dåligt tecken tycker jag med maneter på sådana här ställen där man fiskar abborre. Dagens första lilla abborre här ute. Det är inte de vi vill ha, men just nu tar vi alla ledtrådar vi kan få. Ju fler ställen det inte är fisk på, desto mer fisk är det på de ställena det är fisk på, tänker jag. Ja, typ. Men det är ingen 30. Men det är en fisk. Det är fisk här i alla fall. Ja, andra fisken. Lite för liten. Men vi börjar kanske lägga ett litet pussel här. 890. Fasen, det här är så fint. Det här är så fint alltså. Det är bara balsam för själen alltså. Det bara dallrar till. Får lägga in ett kast, spänna upp och bara så här i huvudet tänka nu. Alltså det är money. Man jiggar abborre så här och det bara nappar varje kast. Då behöver man inte stoppa ner på så då kan man bara så lägger man upp en och så är man redo. Magpack. Motorrad pepper. Det är en sån färg som faktiskt funkar mer eller mindre i regel överallt. Ser väl brun och tråkig ut. Där. Kolla, han höll inne i vassen. Pajki. Kolla vad lus han har på sig. Hej då. Bullseye. Alltså de har ju lite sån Napoleonkomplex. De var små. Ibland undrar man om man inte gapar för mycket. Ja. De tar ju... Nej. Jävla hugg alltså. De är ju här precis. Ja. Det är 2 till då. Ja, vi får bra. Och den här. Fint. Nej, det är en gädda. Helt otroligt. Gädda. Och ser du att han har en betesfisk i munnen? Helt sjukt. Ser du att det följer med någonting? Ser du? Det sticker ut en annan gädda har han tagit. Nej! Ser du? Helt sjukt. Han har precis tagit en gädda. Och så tog han min jigg. Jag tänker att nu har vi liksom både jag och Petter fiskar med Motor-Oil-färger. Nu tänker jag att jag ska byta till någon annan färg. Det har vi märkt ibland att bara ett färgbyte kan liksom generera, eller betesbyte kan generera nya fiskar. Jag tror man ska göra några färgbyten innan man ger upp det här stället. Och något betesbyte också. Små såna här. Många betesfiskar ser ut så här, små löjor. Lilla abborrarna. Ska vi ta en. Där ja. Ja, det är en godkänd perch. En tredje tror jag. Fjärde i alla fall, men den är inte så stor. Nej. Hon väger den. Nej. Vadå då? Tycker du det? Ja, men Nej, men det är typ 350 gram. Nej, men jag menar så här, hur vägrar den eller inte? Så tänkte jag, ja, men tänk om vi går på grund eller någonting. Va? Då har vi i alla fall. Och så torskar vi med 350 gram. 380. 380 gram. Pluttis. Ja, det var ju bra. Det är bra. Snyggt. 46. Nej. Vi är fokuserade. Ja.
Men de är ju på G borrarna liksom. Ska bara försöka hitta lite, hoppas på att springa in lite större fisk. Och i det här området känns större fisk, det är 7 hektar liksom. Ja, vi är framme på, ja men vi ska inte ändå kalla det för A-planen. Det första i morse kändes ändå lite som en chansning. Ja, I princip resterande tiden av dagen så kommer vi prova små, relativt exponerade ställen. Här ligger vinden på nu. Det är små vasser, små inbuktningar med gräs och så fiskar vi ganska snabbt. Fiska av det, kör ganska aktiva sökbeten och förhoppningsvis snabba svar. Och bara pang, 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 nästa spot, nästa spot, nästa spot. Tills vi hittar någonting som är värt att kanske lägga lite mer tid på. Så nu kör vi! Japp. Bra, bra Jonte. Är det så vi ska hova eller? Nej. Jag tror inte den här är 30. Nej. Ja, den är ju 30 prick. Är den där? 260. Dagens första. Absolut. Absolut. Sju hektar på pappret är inte dåligt idag. Får man en kilo så är den fan enorm skulle jag tro. Ja, lite bättre. Ja, jag tror du tar den. Den var bättre. Snyggt. Kom precis och tog framför fötterna. 0,56. Det här... Ja, men det... Jag har förtroende. Ta tid att lägga. Vi ska ha 5 fiskar upp, eller det är allt som spelar roll. Vi behöver inte ha 100, vi behöver inte ha 20, vi behöver inte ha 6. Vi behöver ha 5 stora. Vi ska ha 5 stora. Även om jag skulle gilla att vi hade 6 så behöver vi inte det. Inte idag. Inte idag. Nej. Är det klart? Ja. Det är jakt in i kanten. Bra Pelle. Godkänd. Jag ankrar, Mark. Ja, gör det. Gör det. Det är jakt. Alltså kolla, det är jakt in i kanten här. Nu kommer det kanske lite för långt ner. Ja, vi gör en snabb här. 340. Ja. Släpp tillbaka den lite snabbt. Det är jakt ner i den viken, Pelle. Är det? Ja. Kolla ner där. Ja, vi var udden här också. Ja. Det brukar ta lite tid och lägga ett pussel, speciellt när vi inte har fått fiska på ett tag. Nu högg det igen här, men den är liten. Det är ingen stor sån här som vi behöver ha. Ja, det känns rätt hörni. Det känns jävligt rätt. Hoppas vi bara att vi har dem där lite större här. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprylar.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de, and if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Nu börjar lagen bli varma i kläderna och samtliga har fått skriva i pappret. Gemensamt för de 3 med full score är att de nu byter taktik och plats för att kunna sikta in sig på uppgraderingar. Ja, det var ett sjukt rally alltså. Vilket jäkla, vad kul det var. Vilket håll igång. Så att nu kommer vi göra så här. Vi kommer att sticka till vårt andra hotspot. Där har vi fått lite större fiskar på reket. Inte lika mycket som det var här uppe. Men det är alltid någonting. Vi har ett ganska brett register med så här små inchack som kan ge lite mer fisk. Så. Och är det så att det inte bär frukt, då har vi en plan B. Men det här är ju så himla kul att bara lassa upp lite abborre. Ja. Vi har ju koll på vart de små finns. Ska inte vi åka? Jo, men vad fan, jag kan väl ta en under tiden. Alltså, Hispovic. Vi är ju här för att fiska. Nu har vi fiskat genom första området. Nu ska vi ta oss lite utomskärs och in i en annan potta och se ifall det har ändå varit. Vi har fått sjukt mycket fisk här, men storleken är ju väldigt liten. Men de verkar ändå vara lite på nu, så man ska försöka vara lite vaksam här och fiska av några bra spots på morgonen innan det eventuellt dör ut. För det här skärgårdsfisket är sjukt flyktigt. Det kan bara tvärdö om strömmen vänder eller
när tidvattnet går ner och sånt där. Så nu vill vi vara lite på hugget här i början. Ja, men det där inne, jag tror det är där inne kan hända. Då kommer du bara fluka upp den. Smack! Fan, jag borde haft en fluk på. Och vad känner du, Petter? Berätta om dina känslor. Mina känslor är ju, de andra ställena man får fisk på upp till 800-900 gram kilot. Men den här viken håller lite större fisk. På fisket har vi fått 1 och 2 och nästan upp till 1 och 3 här. Jäkligt coolt ställe. Ganska långt ut i skärgården. Jag bara hoppas att det är lite färg i vattnet. Ju längre in man kommer så kan det räcka med att det kommer en liten pocket med lite grumligare vatten och där kommer abborrarna stå. Ingen vill veta var du köpt din dialekt. Lalalala. Ska jag hova något? Provar. Där ja. Så då. Bra Pelle! Det här är godkänt. Plocka upp ett köttbet jag med tror jag. Ja, en liten fin skärgårdsborre. Har du köttebetlådan där någonstans eller? Där hade jag hugg på det stora köttebetet. Hade du det? Ja. Nu kör jag 21 gram med full size trailer liksom. Jag tänker att vi behöver stor fisk. Är de på? Nej, jag tror att jag var i grest faktiskt. Men jag hade en smäll lite neråt där också. Ja. Nu når vi ju in i... Den är 30 i alla fall. Ja, fan. Ja, den är 30 på Chad Rap Elite, en 55. Det är den minsta varianten. Sen släpper vi faktiskt en 95 i år. Ja. 30... Vad tycker du om den här Jonte? Ja, fin. Fin abborre. Fin abborre. Ja, 400 gram. Och som Jonte sa nyss, fullt papper är fullt papper, så det är det vi siktar på. Bra jobbat. Fylla pappret lite snabbt då Jonte och sen får vi uppgradera. Han är optimistisk min kollega. Hur många gånger har det sagts i en produktion? Vi fyller pappret lite snabbt och sen uppgraderar vi. I like. Ja. Såg du det hugget eller? Igen! Det här är riktigt stora bumlingar. Det är jättefiskar Adam. Det är skitstora fiskar. Den här var inte den som högg. Jag lovar dig. Alltså det var så... Det var så jävla nervrak. Ja men det var så jävla hugg. Kasta åt det hållet. Ja jag ska, men du är sånt fruktansvärt nervrak så det är fantastiskt. Alltså så sjukt hugg. Det är bara tjonga i. Stenhårt eller bara bang! Det där var en riktig abborre. Det där var ingen låtsas. Där har vi någon bättre. Är det bra? Lite bättre. Ja, det är lite bättre. Vad fan? Ja, det här är skitfin. Det här är skitfin. Det här är en kilos. Kom den här ifrån? Var fan kom den ifrån? Den satt den. Ja, men det vad fin. Den har 8 hektos. Shit vad den kommer från ingenstans. Den är helt annorlunda. Peta ner de där spenarna. De är inte så tjocka alltså. De är inte tunga. Tjingeling badring. Här kom den här. Den bara snöt min hula. Kolla här. 660 gram på hula här längs med vasskanten. Verkligen inte hänt någonting på jättelänge. Så kommer en fin fisk mitt i allt här. Vi ska se om vi kan hitta några större bjässar också. Men... Ja men det där var nice. Det var faktiskt... Den kom oväntat. Ja det var väldigt oväntat. Ner. Med vinden ja.
En perch. Fan, det är ju chatter, det är ju hett alltså. Ja. Kanske ska vara 2 som... Den simmar lite mer. Kan vara en upgrader här. Är det så? Nej, det är inte det. Men det är en nice piece of perch. Jag tar den så här bara. Jo, men det där måste vara en upgrader. Det är en upgrade. Wingman chatter. Riktigt schysst. Men jag låter dig chattra på, Petter. Vi kör, en kör med chatterbait och en kör med jigg, så täcker vi det här om vi missar några som inte vill gå upp. 560. Jag drog ett lägg där nu, men det måste ju har ha... vi en 4 hektos? Ja. Fisken? Ja. Nej, det är hela till. En liten Janne alltså. Vad i helvete? Ja, jag gör vad jag kan för att liksom utrota hela Stockholms skärgårds samlade bestånd av Janne Långburk alltså. De ska upp och de ska piercas. Det är mitt mål med det här projektet. Tyvärr så går det alldeles för bra. Där kommer sista. Den är bättre. Vilket är då 460 gram. Och nu är det fullt papper, men det är för litet. Och nu har vi kommit in i en liten vik som är ganska avstängd från ytterskärgården. Och den producerade inte så mycket på reket, men den är så jäkla fin. Och det är sjukt mycket id och betesfisk och mycket småborre här. Och det är liksom, habitatet känns helt klockrent. Så vi blir liksom väldigt begeistrade i det här stället. Så det var ett ställe vi måste testa nu på tävlingen. Känns otroligt fint. Kolla! Jävlar vad fisk det är som jagar. Fy fan vad betesfisk. Alltså. Det är fan det värsta jag sett. Nya X-Lite Shad 04 från Rappala. En slow sinking, går ner till ungefär 1,5 meter. Det här kan vara melodin idag faktiskt på de här aktiva jagande abborrarna. Även om vi kanske inte stöter på de absolut största exemplaren, så de här mellan 4 och 6 hektos, de brukar ju älska sådana här. Och ja, självklart, träffar vi på något större så kommer de klippa, garanterat. Men riktigt fin liten wobbler. Abborren just nu äter ju mycket spigg och sådär, så det finns ju mycket spigg i skärgården. Imitera ett litet bete sådär, det är ju klockrent. Ja, jag kör en liten UV-färg. Riktigt fin liten krabat i solen. Det här kommer bli bra. Fan, vad är abborrarna? Man tappar ju hoppet om skärgården liksom. Kan inte vara en abborre här. Skumt. Är det något fel? Är det för grumligt för dem att trivas här eller? Vi står och funderar på vad vi ska ta härnäst. Om vi ska röra oss mer inomskärs. Eller om vi ska fortsätta testa ett par ställen till här ute. Men det är den här dagen vi har haft liksom sämst rek och förhållanden till. Så den här dagen var väntat att den skulle vara tuff för oss. De andra dagarna har vi ändå haft bra rek på. Så att den här är väl lite som vi trodde det skulle vara. Tyvärr. Vi får leta vidare. Abborre är inget svårt att fånga. Det är väldigt enkelt att fånga abborre. Det är väldigt svårt att hitta större abborre i de här domänerna för oss. Det är liksom jakt här och vi sprutar löja och vi får lite fisk, men de är lite för små. Men vi visste att det skulle vara så här, att det är långt mellan firrarna. Jag får gå i direkt här, så bara kämpa på tror jag. Vi måste täcka vatten bara. Grinda. Där, bra hugg. Där kommer han. Är det stim där då, kanske? Fan. Där, vad fan. Där kommer han. Där har vi hittat fisk nu. Men de är inte så stora va? Ja, kanske kan finnas något bättre i det där stimmet. Nicke, där har jag en stor. Bra, en stor? Ja, jag tror det. På riktigt? Jaha. Nej, jävlar. Ja, den här är fin. Är det så? Ja, Jag näftar den. Nej, jag tar det så här bara. Jag vet inte om det är någon upgrade, men... Nu är det lite rallig. Snygg pirre. Double travel. Kul när man hittar dem. Kasta nu, Nicky. Ja. 530. Ja, 530.
Ja, men de är ju snygga liksom. Ja, men det kan jag tänka mig. Typ, alltså det såg ut typ som att han hade fått... Jätte! Jesse! Oj. Nej. Yes! Den där behöver vi alltså. Den här behöver vi. Så snyggt. Piglet. Shit vad nice. Jag kör med facit. Det här händer. Det här. Åh jävlar, det är ett stort jävla stim bredvid båten. Kolla, vilka pjäser alltså. Yes! Så viktigt! 860 gram på en piglet här i vasskanten. Värsta hugget alltså, så sjukt nice. De är inte jättetjocka, men de har börjat få lite höjd när vi kommer in här i grumret. Ja, det här känns lite bättre. Jaha, du har fisk? Det är långjanne då tror jag. Eller annars är den bra, Är det här Janne? Nej, den är bättre, Sådär ja, Gump. Nu var han sugen på långjanne där, det hörde jag. Alltså jag gillar ju de här slemmiga, taggiga, liksom den här munnen full av dassskit. Som bara väntar på klipparen. Så man blöder riktigt mycket. Men det är kul med avbrott ibland att få vara med. Kanske till och med bidra på pappret, vem vet. Den där bidrar. Även jag fiskar med Dark Sleepern. Dock fiskar jag ju spinn, 16 punds fluorokarbon, DC-rulle och GLX 853. En kombo som är magisk, speciellt när det blåser lite grann om man fiskar tyngre sleepers. Då är det helt grymt. Ja men okej, den här är bra. Den är bättre. Det är bättre. Jag sitter fast. Den här är lite fetare och lite högre. Ja, det här är dagens största, Pelle. 800 eller? Kolla vad glad jag är. Det är kul att fiska alltså. Det är kul att fiska. Lite större. Den blir att väga in. Det är på gränsen då. 38. 38 ja. Vi kom tillbaka till där vi började på morgonen. Vi fiskade inte av viken grundligt utan vi tog bara ett kort stopp. Och det fortsätter nappa så fort vi kom tillbaka. Så nu gäller det bara liksom hitta lite bättre fiskar inne och hoppas på att det finns. Så vi kommer nog lägga någon timme här nu i alla fall innan vi drar vidare någon annanstans. Ja. Jag lät dra sen och det. Så. Frågan om man ska gå ut. Nej, det blir ingen fisk alls då istället. Men jag tänkte om det kan stå någon större lite på kanten. Lite på kanten. Vad tror du? Ja. Bra. Den är 30. Det ser jag på spöböjen. Det är en 30 cm spöböj som Mogge har på. Ett klassiskt. Fasen. Vi driftar och hoven håller på att trilla i och det är allmänt kaos. Ja, fan. Den var ju lite finare. Ni förstår, gott folk, nivån när man blir superexalterad över en sån här fisk. Ni ser allt. Vänta. Så, nu är jag fast. Tufft. Yes, lite bättre fisk. 620 gram i utkanten av det här stimmet med riktigt små då, på en ripping wrap i en ny färg. Vi släpper ett 15-tal nya färger. Den här är väldigt naturlig med svart rygg, transparent buk och glitter. Imiterar en liten spigg eller strömming eller vanlig baitfish så att säga. Det där satt långt inne, men till slut fyller Rapala pappret och nu kan man ställa in siktet på uppgraderingar.
Han var godkänd. Det borde det vara, va? 42. Godkänd. Kör playbite. Ja. Ja, man äter det. Va? Blir om 2. Men du vet, ibland går det så snabbt. Nu då? Nu då? Snackar vi eller? Jag vet inte. Vi är ju så jävla arga. Ja. Starka. Nej, det är ingenting. Kanske, ja. Kanske jo, Nicke. det är nog fan nej. Någonting. Någon gram. Bra. Ja, det var större än jag trodde. Kolla. Den var ju fin. Kasta den nu. Shit, det här är ju en 700 kanske. Nej. Ja, men den där är fin, Nicke. Fining. Nu kommer vi. Nu blir vi ruggigt på olja alltså. 600 prick. Bra. Går man bara på dem, då smäller det ju hejdlöst. Alltså. Slutar de hugga nu eller? Ja. Mm. Ja du Jonathan. Nu är vi ute här bland kobbar och skär. Bland kobbar och skär. Var tror du ruskprick och knorrhan är då? Jag vet inte. I don't know. Oj, fisk. Ja, jag med. Nej, bränner den. Ja, den där är större än 200... Ja. Jo. Det är det. 270. Ohohoho! Yes! 20 gram upp. 270. Kör upp lite. Ja. Men vi låter lunchrapporten avgöra. Ligger vi botten 3, då måste vi göra någonting. Eller så här, är det typ att det skiljer sig ett par 100 gram hit eller dit, då är det liksom okej, det är görbart. Men är det så att om vi har några kilon upp, då måste vi ju fan bara accelerera någonstans. CVC alltjämt i ledning och nu är de riktigt heta. Söder jagar strax bakom, liksom Shimano som inte är långt efter. Med andra ord är det fortfarande öppet åt alla håll. Så där, vi har haft väldigt trögt här nu på morgonen. Vi har åkt omkring, kastat hårdbeten, letat betesfisk. Nu hittar vi betesfisk här i ett litet hörn där vinden ligger på. Fortfarande dåligt svar på hårdbeten uppe i ytan, men nu har vi saktat ner och kastar mjukbeten som vi fiskar längs med botten och bara skrapar hem. Och då har vi fått svar här i kurvan som går ner. Då står de här och trycker på botten och plockar upp våra beten, eller tar dem strax ovanför. Så nu ska vi ta en stor på det också. Har du fisk? Nej. Kolla här. Pitcha Eller ja, det in var bara. fisk, nu har jag inte på den. Man kan inte vara någon abborre. Det är så mycket löjt. Vi bara letar vidare, försöker hitta någonting intressant. Så vi ska åka till ett nytt ställe vi inte har varit på förut som ser lite roligt ut. Det kommer sötvatten ut från en liten sjö. Det ser ut att kunna bli en liten typ lagun nästan, där den rinner ut. Så dit ska vi åka nu och testa. Se om vi ens kommer in där. Kan vara hur som helst där inne. Ja, det känns som en sån ställe där de borde kunna samla upp lite fisk på. Så länge de vill vistas här i närområdet. Fan. Men hittills, allting vi har tyckt var hett har fan sugit. Det är fan konstigt. Var det en fisk? Nej. Fan. Ta en bryggeborre här. Det kan ju vara stora bryggorna här. Nej. Det här var inte bra. Dra en sakta. Nej, vi åker dit. Det är ju ett rep som ligger runt där. Där. Här är fin. Nej. Och jag sitter ju fast. Det där är en jävligt fin borre. Nej men vad fan, jag sitter ju fast här. Ja, men ta det lugnt. Jag tar den. Det är en jävligt fin borre.
Okej, kan vi bara ta bort losa den här nu då? Jag sitter ju... Nej, nu släppte den. Det där är jävligt fint. Fy fan vad bra alltså. Är det en kilos? Ja, jag måste stoppa ner. Men herregud alltså, jag tror såna här fiskar kommer bli svåra att få för de andra teamen. 900 gram. Härligt alltså. Nu sakta men säkert bygger vi på vårt papper. Vi behöver liksom någon kickefisk till, men det är inte omöjligt. De här kommer ju. Vi gnetar på. Ruggigt kul alltså. Det var ju sista fisken i stimmet, så att det gäller att inte åka bort för tidigt alltså. Men jag var med på 100. Oj, fisk. Banker. Nej, den där var... det är svårt att säga, vi driftar. Den var i... Jo, What? den är på. Nej, men det kanske var ett gäng till. För den släppte. Vilken grej. Tappade en. Fortsatte inte fiska, du högg igen. Jag brukar alltid säga, och det ska jag ge Danne Nilsson. Alltså, jag ser så många i produktioner överhuvudtaget som när man missar en fisk, då slutar man fiska. Han missar, fortsätter fiska och får en chans till och dra. Och det, alltså jag försöker ha det mindsetet. Nu absolut inte, men Danne, det är snyggt. Ja, men helt klart. Men det är ofta jag ser på film. Men det, ja, precis. Och det är ofta som, alltså, även på produktionen som jag, och även på gärdfiske. Man ser folk och så bara, jag har en jättestor följare. Och bara, den tog inte. Och så bara, för då är han ju någonstans här vid båten. Och så nästa kast, då bara hur långt som helst. Man bara, va? Flippa ut liksom några meter om fisken är här. Den kan ju ta liksom. Vad har vi som minsta? 270 sa du väl? Ja, vi har inte fått något mer sedan dess. Nej, det har vi inte. Jag tror inte. Ja. Bra. Gädda. Nej, jag kan inte ihåg. 430? Nej. Jo, 430, förlåt. Den är större. Större än den förra i alla fall. Och den här är... 0,55. 4,30 och 0,55. Bra. Det är det jag menar när det är sån här huggrush. En våg eller en hov med silikonnät, sånt här grovmaskigt. Det är klockrent alltså. Man har inte tid att trassla allt för mycket. Du vet, det var så mycket... där har vi en fin. Det här är en fin. Fan är håla. Den där kan höja oss lite. Ja, den är över 6. Jag har fått en abborre. Vi kämpar för varje gram, känns det som nu verkligen. Och ja, äntligen så nappar det. Djup vass, vinden ligger på. Det här är sjukt häftigt. På kräkas. Det här är sjukt cool. Vi ska ta en vikt på den här och sen så får vi se vad den väger så att säga. 5 hektos. Det tyvärr höjer inte oss, men jättefin fisk och varmt välkommen just nu. Passen också! Vad är de stora? Vi letar lite nu faktiskt. Vi vill se om vi kan hitta lite, vi kollar lite djupvassar i ett område där vi hade rätt bra fiske. För på morgonen var det faktiskt lite lugnare. Då såg vi mer aktiv mat i ytan som hoppade och var lite stressade och jagade. Så vi känner att vi förlorar ingenting på att scanna omkring området och se om vi kan kanske se eller springa på lite fina individer. Och vi letar efter samma typ av område som det vi hittade fisk på. Alltså där det smalnar av, grundar på, där vinden ligger på. Det är där det blir lite mer liksom fart på vattnet. Det är det vi letar efter just nu. Men gärna med lite inslag av gräs. Det känns vrålhett just nu. Så insidan av gräset här, Pelle. Vi tar några kast där. Ja, pottan där. Ja, pottan in. Så. Ja. Det är väldigt svårt att säga om kommer man in och bara kör några kast så kan man ha fel bete, man kan fiska för fort, man kan fiska sakta. Men man får lägga ihop de ledtrådarna man har. Nu har vi haft bäst på sakta fiskade beten. Så vi kommer in här nu, tog liksom 3-4 kast var in mot vassen och inga kontakter. Då väljer vi att ge oss av igen. Även om det kanske skulle kunna vara en fisk på något annat, men det är det här som har funkat hittills så vi får försöka vara effektiva och göra det. Kanske kom igång lite också efter en kall natt. Det var bara 10 grader. Där ja. Vad är det här för något? Jävlar eller? Nej, det är borret, det är det som är så sjukt. Den är stor. Stor.
Ja, den är fin alltså. Det kan vara en upgrade. Bara det är en upgrade. Det är en upgrade. Jajamän! Den är stor också. Den är stor. Boom. Hörru, det här är en kilo. Plötsligt händer det. This is the bait. Åh jävlar vilken tugg jag hade. Har du den? Jag tror det var. Den kom igen. Jag tror en gädda. Ja, det är en gädda. En this is the perch. Här snackar vi. Vilken jävla oxnacke. Oj, fy fan alltså. Vilken borre. Det är så fin. Ja, vi väger den här nu. Nu kör vi bara. Första kilosen. Ja, första kilosen för oss. Det satt långt inne, men grymt skönt alltså. Lite synd att den inte tar någon av våra topp 5-are, men jo, det gör den. Uppgraderat 10 gram. 10 gram. Ja, riktigt kul. Så att vi måste trycka vidare här nu. Det är ganska kort tid kvar till lunch. Förmiddagen börjar övergå mot lunchtid och det innebär att det inte är mycket tid kvar att fiska på innan rapporten ska in. Även om det inte delas ut några poäng förrän ikväll finns det goda möjligheter att plantera lite hjärnspöken hos de andra lagen. Superlite. Bra Mogge. Ja, det är back to back nu hela tiden. Alltså. Den är inte jättestor den heller, ja, men den är inte... Jo, den är fin. Superliten. Den är fin. Det är kanske en 6-7 hektar. Nej, lugn. Va? Lugn. Vi får se. Ja. Bra. Hur har vi med hov? Hov? Ja. Jag har hov här. Jag skulle vilja ha den. Jag har den. Det är lugnt. Lobbar inne på tennis. Ja, det är ju 2 abborrar i hoven igen. Det är ofta så här med abborrfisket att det är huggperioderna. Det gäller att smida lite snabbt. 510. Ja, de är ju inte... De är för små än, men de är... Nej, det hugger på. Det är jäkligt kul. Vi släpper den där. Det var som i 2018 Pikefight när de skickade Gripenplanen för att kolla på Vänern vart alla är någonstans. Karma direkt. Ja, nu jävlar, vi är bara ett S nu skulle jag säga. De andra lagen passar sig för nu håller vi på att lära oss att kasta. Vilken cool lagun alltså. Ja. Tänk om det skulle finnas en liten abborre här inne. Det låter som att det går folk där inne i skogen. Ja, titta, cyklister. Kolla. Helkloppet då? Jo. Det var fan sterilt här inne. Det tar inte slut tror jag. Kolla. Det bara dyker upp fler och fler. Åker vi här fort innan vi hamnar på en cykel. Vad tror du då? Jag tror att det här området är ju det är erkänt svårt. Alltså hela området, ja. Ja, hela det här sista tävlingsområdet är svårfiskat som fan. Ja. Det är svårt att få de där stora firarna. Ja. Vi har ju fått massor. Men inga jättebässar. No giant sebulba. Ja hörni, vi är tillbaka där vi hade egentligen som mest finare fiskar. Och kör sista 10 minuter innan lunchen här, se om vi kan göra någon rapportering. Då sitter jag i den gröna tror jag. Fuck. Jätteströmt där. Sitter jag fast. Det är inte bra. På botten på droppen. Bra. Det är bättre fisk. Bättre va? Jag tror det. Ja, det är det. Nej, det är inte det. Tyvärr alltså. Jag trodde att det var det. Den var så jäkla stonkig. Hög stenhårt verkligen. Den får simma tillbaka direkt här. Jag släpper igen så att den inte simmar sina polare. Ja, men man vill ju inte att han ska skvallra. Jag har inte kastat någonting ut ditåt va? Nej. Några kastar ut här. Där kommer en snok. Va? Ser du den? Den simmar i vattnet där. Ja jävlar.
Oj, nu då? Nu är det fin perch tror jag. Eller? Jag ser den, det går ju neråt. Ja, det är stora borre. En större. Härligt Nicke. Stod där inne. Ja. Det här är en upgrader. Det här är en uppgradering va? Den här var Kan jäs vara- eller? Kan vara det. Kan vara det. Ja, kan det vara. Boom. Coolt. Kan vara en uppgradering faktiskt. Vi har ju bara 600 någonting här. Jo, men det kan det vara Nicke. Det är nog en liten upgrade kanske. Och chatter. Och chatter. Med grundvattnet. Kan vara en 650. Ja. Vi testar. Ja. Jo då, fan det är 710. Ja men fy fan vad bra. Tog en till då på chatterbait över grundvatten här i en liten mar. 710 gram. Då uppgraderar vi våran 600. Skickar vi tillbaka den här. Oh, fisk. Ja, jag med. Dubbelpangare. Ändå helt okej den här. Jag har hoven bredvid dig. Jag får kvar den där. Kommer min. Den jag har, den är störst idag. Den där? Ja, den är störst idag. Det tror jag. Där har du Shad Rap Elite. 68. Ja. Fisk, ja. Känns... Det var fan. Nej, den... Va? En stor jävla id? Ja. Åh jävlar. Ja, fan rätt fläskig. Grattis. Grattis. Det var som finalen i Perchfight 2017. Jag fick den här iden när vi desperat behövde en stor abborre. Det var en sån besvikelse. Frallan får avsluta finalförmiddagen med en fisk av fel kvalisort. En som de gärna hade lagt till på sin redan blygsamma skål. Ja, då är det dags. Dags att kolla lite rapport. Vi summerar finalens första halva och konstaterar att den går i favör Söder Sportfiske. Vi leder. Nej. Jo, vi leder. Vi leder. Ledning med knappt 600 gram, precis framför CVC. Vi är tvåa på 3850. Så jävla bra. Så här långt är det samma lag som presterat bra samtliga dagar. Det är hemmalagen att briljerar alltså. Söder, Catch with Care och Shimano. Vi känner igen det. Det är samma ställning som vi har sett de tidigare dagarna. Söder, CVC, Shimano. Det var så här igår. Det är så här idag. Vi och Westin, alltså vi har inte fiskat lika mycket i de här områdena. Och har inte lika mycket lokalkunskap är viktigt. Så är det bara. Ja. Vinner vi den här dagen, då vinner vi. Ja, fast nej. Vet du vad det sjuka är? Nej, de kommer CVC tvåa. Har vi samma poäng. Så har vi samma poäng. Vi Nu måste är det ta upp till bevis resten av dagen för de övriga lagen. Och så syns vi nästa vecka då vi gör upp om den här prestigefyllda titeln. För det kan faktiskt bli jag och Jonas som hissar bucklan hela vägen till skyn. Nu kör vi Jonas. Fan, vad är det? Du vet väl om att samtliga produkter som används i Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Vi ses nästa vecka.